Vi ska alldeles strax ha ett upphovsrättsseminarium och då passar jag på att fråga dig, Theodor Kallifatides, alldeles nyutkommen med en ny bok. Mm. Det är väldigt roligt att du är med oss idag. Jag vill fråga dig, hur ser du på det teknikskifte som vi har genomgått från den analoga tiden till den digitala, och hur har det påverkat dig som författare? Ja, det har påverkat mig både på gott och på ont, därför att en del av tekniken kan jag använda till mitt arbete naturligtvis. Men en del av tekniken används också till att beställa mig på mitt arbete. Jag menar, det händer att jag hittar mina böcker på nätet, i synnerhet om det har blivit inlästa, så kan de vara ute på nätet på Pirate Bay innan de har kommit ut. Jag hittar mina böcker på främmande språk som ingen har bett mig om någon slags kontrakt eller så, vare sig mig eller min agent. Och det är klart att på ett sätt så är detta väldigt bra, därför att ytterst vill man ju bli läst, men samtidigt så vill man ju också kunna leva av sitt arbete, och det är ju lite av ett problem naturligtvis. Så att egentligen så hade det varit bra om man kunde tänka sig ett system där man, upphovsmannen så att säga, fick någon slags rimlig ersättning för alla tänkbara ställder, och sen var verket fri. Det här är ju en fråga som är brinnande i Europa idag. Det kommer rapport efter rapport och det ordnas seminarier. Vad jag vet är det här som vi gör idag ett av de första seminarierna där man verkligen tar författarna, musikerna, filmarnas frågor på allvar och vill gå till botten med hur det är att leva under de här omständigheterna, hur det känns att någon annan tar ens produkt utan att man har kontroll över vare sig produkten eller får rätt till ersättning. Och det här är ju en viktig europeisk fråga. Hur skulle du se på det här med ny teknik som man använder för att legalt tillhandahålla tjänster som gör att författare och musiker får del av det här, men med en legal teknik som ännu inte finns utarbetad? Nej, riktigt. Och det är mycket möjligt att sånt kan finnas, och det är mycket möjligt också att det har en viss effektivitet. Men jag tror samtidigt att den här andra tekniken, den parasitära tekniken om vi säger, kommer alltid att ligga färre. Jag tror inte att man kan bekämpa det problemet bara genom tekniken, utan det är andra saker som man också kan göra. Nummer ett är att på något sätt återställa, i mitt fall då, boken som en attraktiv produkt. Och den är ju en attraktiv produkt. Egentligen det är överlägsen alla läsplattor i världen. Den är lätt att bära med sig. Tappar man bort så tappar man inte bort en förmögenhet. Man kan liksom låna ut till vänner, eller man kan, ja, vad som helst. Om man återger boken den riktiga platsen så att säga, i hemmet och i skolan och så vidare. Men vi är ju i en prylvärld, va? Så att så fort någonting nytt kommer så alla ska ha det. Och därför tror jag inte att det blir så lätt. Men jag tror att förr eller senare så måste vi göra så här, att som på medeltiden eller tidigare. Så jag menar, Michelangelo fick betalt för att bygga sin kyrka. Nu är det italienarna som tjänar pengar på det, men inte han. Att det finns alltså ett ersättningssystem för konstnären som gör det möjligt för honom att leva på sitt arbete, och därefter är njutandet på något sätt inom vissa moraliska och etiska gränser fritt. Jag tror inte vi kommer att kunna hindra det. Jag tror inte det. Precis, bokens ställning behöver uppvärderas, det är vi helt överens om. Och nu ska vi prata om en modern ersättningsmodell. Och vi har en del forskare och akademiker med oss i detta. Men det viktigaste den här dagen är att komma ihåg att vi ordnar det här seminariet för konstnärernas skull.